Hej, jag heter Carl Heath från Interactive Institute. Detta är del 3 i serien om uppstartmöten för projektet Makerskola. Och den här videon den handlar om vilka verktyg vi kommer använda oss av under projektets gång. Del 1 handlade om mål och bakgrund och syfte. Del 2 handlade om vilka processer vi kommer jobba i. Och den här delen handlar som sagt om vilka verktyg vi kommer hålla på med. I projektet så kommer en stor del av arbetet ske digitalt. Vi kommer jobba över hela landet, mellan skolor, skolhuvudmän, forskare på universitet, science centers och så vidare. Och för att det här ska vara möjligt och i ett så stort projekt så krävs det att vi har en ganska tydlig struktur för hur vi jobbar digitalt och tillsammans. Och i den här videon tänkte jag ge en kort introduktion till sviten av verktyg som vi kommer använda i projektet. Den här videon kommer inte gå in i detalj på hur man använder varje enskilt verktyg. I den mån det behövs kommer jag såklart göra sådana videos också. Men den här videon är tänkt att ge en bred introduktion till de olika verktygen. Så om vi då börjar och titta på vad vi har för verktyg i projektet så kommer vi använda oss av ett antal olika Google-verktyg för att dela information i projektet. Och den kanske tydligaste sån platsen vi kommer använda, det är Google Drive. Ni som är kontaktpersoner och även andra aktörer som är med i olika testbäddar, ni kommer att bli inbjudna till en mapp som heter Makerspace i skolan Vinnova-projekt. Och i den finns det ett antal mappar och den här strukturen kommer förändras under projektets gång. Men så som det ser ut just nu så finns det tre huvudmappar. Det finns en mapp för Maker Days, det finns en mapp för projektdokument och en för specialiserade testbäddar. Projektdokumentmappen den innehåller det som handlar om projektets strukturer och ramar och så vidare. I den mappen finner man saker som information till projektparter, projektledningsdokument, projektparts godkännande som projektpart har fyllt i och så vidare. Här finns också en grafisk profil om ni skulle vilja använda den grafiska profilen som själva projektet har i någon presentation eller så, så kan ni hitta det här och annat material. Under projektets gång så kommer vi också fylla på material i det som kallas specialiserade testbäddar där vi lägger in dokument associerade till det pågående arbete som sker där. Men en utmaning med Google Drive det är att det inte är en plats för samtal och diskussioner generellt sett om dokument. Det är ett bra sätt att dela lagrad information på. Så för att kunna visualisera de här processerna på ett bra sätt och jobba strukturerat i projektet under tidens gång så kommer vi använda oss av ett annat verktyg som heter Trello. Och Trello, det är ett projektverktyg där man kan skapa olika typer av organisationer. Och för det här projektet har vi skapat en organisation som heter Makerskola. Och alla kommer bli inbjudna till den här organisationen som är en del av projektet. Det gäller både kontaktpersoner och sådana som jobbar i en specialiserad testbädd. Och som ni kan se här finns det ett antal fyrkanter för respektive specialiserad testbädd. Och om jag klickar på en av dem så är det här den platsen där merparten av arbetet kommer ske för den delen av projektet, i det här fallet grundskola. Så här kan man se ett antal olika informationer i det här verktyget. Man kan se den här kolumnen där det står att göra, gör och en kolumn här för gjort. Sen ytterligare en kolumn som står medlemmar. Tanken som vi har initialt är att i kolumnen här medlemmar så kan man lägga till sig själv och beskriva kort vem man är om man är engagerad i den här testmiljön. Och det gör man genom att klicka på Add a card här. Så om jag gör det skriver jag Carl Heath, Interactive Institute. Och då har jag skapat ett kort för mig där. Om jag klickar på den så har jag här möjlighet att klicka på Members och där kan jag lägga in mig själv
i det kortet. I den här fliken för members så kommer alla dyka upp som finns i det här brädet för grundskola, så man kan välja vilken. Och här går det också att diskutera och beskriva vem man är och vad det nu kan vara för någonting. De här tre raderna, eller kolumnerna förlåt, som är här innan, att göra, gör och gjort, är tanken att kunna visa själva processen i projektet. Här, om det till exempel är på det viset att jag håller på med ett experiment för grundskola, låt säga att jag håller på att experimentera med en ny teknologi som heter CodeBug, vilket jag håller på med just nu, så skulle jag kunna skriva här experiment med CodeBug. Och då talar jag om att det är jag som håller på med det här i members. Och jag kan också tala om när jag kommer att vara klar med mitt arbete. Jag tror jag kommer hålla på med det här några veckor. Och sen den kanske 30 september, då kommer jag kunna redovisa någonting som har med det här att göra. I Trello här är det också möjligt för mig att lägga till dokument. Jag skulle kunna koppla ett dokument ifrån Google Drive in i Trello, och jag skulle kunna koppla andra dokument också. Jag kan göra checklistor med saker som jag har att göra och så vidare. Och här kan jag lägga in länkar till mitt projekt och visa vad det kan vara för någonting och så. Så tanken här är att man lägger in saker som man håller på med. Saker som man vill göra i att göra. Saker som vi gör i testbädden och saker som vi har gjort under gjort. Vi kommer nog lägga till flera kolumner över tid här. Men i det här fallet har jag ju redan börjat med mitt experiment med CodeBug. Så jag lägger in den i kolumnen gör. För det är det jag gör här. Och på det här sättet så kommer det bli möjligt för alla i testbädden att kunna se saker som är planerade. Till exempel att ha ett uppstartsmöte i Hangout. Vi kommer kunna se vad testbädden håller på med för tillfället. Och vi kommer kunna se vad vi har avslutat med och vilka som är med. Men för att det här ska bli hanterligt så gäller det för oss att hjälpas åt och inte skapa supermycket material från början, utan skapa så mycket som vi mäktar med och skapar tydlighet kring i respektive specialiserad testbädd. Och kunna följa upp på ett bra sätt. Och vi kommer behöva tillsammans lära oss hur det här funkar på ett bra sätt för att få god ordning i det hela. Så Trello är en viktig plats som vi kommer jobba med, och det kommer se ut ungefär på det här sättet under resans gång i projektet. En annan plats som vi kommer att jobba med en hel del, hoppas vi i varje fall, och det är en plats som heter skapa.how. Skapa.how är skapat i ett annat Vinnova-projekt av Luleå Tekniska Högskola och Peter Parnes, som är med i vårt projekt Makerskola. Och det här är en plats för att kunna dela olika typer av projekt som man håller på med. Så här skulle jag kunna lägga upp min CodeBug-experiment när jag kommit lite längre. Men här kan jag till exempel se att Johan Bengtsson på Göteborgs Tekniska College har gjort ett Arduino-projekt som heter Bron. För gissar jag teknikprogram eller motsvarande på gymnasieskolan eller teknikcollegeverksamhet. Så här i skapa.how så har Johan lagt upp ett specifikt arbete och gör det tydligt. Och då skulle man kunna länka in det här arbetet in i Trello för att kunna se vad det är för någonting som händer här. Och i skapa.how så blir det möjligt att lägga in praktisk information, förkunskaper och vad det kan vara. Man kan se läroplanskopplingar om man har lagt in det, och man kan diskutera och kommentera ett enskilt projekt. Så här har Johan lagt in en länk till en YouTube-video som beskriver hur det här broprojektet går till. Så den här platsen, skapa.how, det kommer bli ett slags receptbas av saker som har med både programmering och skapande med IT som material att göra efterhand. En ytterligare plats vi kommer vara på är Twitter. Och då har vi Makerskola som Twitter-namn. Och ni får gärna twittra till oss och med oss. Och vi använder också hashtaggen Makerskola i projektet för att kommunicera på Twitter eller Instagram eller vad det kan vara för olika typer av platser. Ytterligare en plats vi kommer finnas på för den mera sociala saker och ting, där man kanske vill dela en länk som inte direkt har med projekt att göra och som är lite mer öppen för alla.
Det är en gemensam Facebookgrupp. Det är en offentlig grupp som heter Makerskolan. Och det är bara att kastas in och bli medlem där. Vi drog igång den och började bjuda in medlemmar nu i uppstarttider. Och vi hoppas på att så många som möjligt i projektet har möjlighet att kastas in där och ta del av samtal och skapa en bra gemensam social arena där man kan tipsa varandra om saker och ting under lite mera lättsamma uppsluppna former än i mer formella projektmiljöer. Utöver de här verktygen som jag nu har pratat om så kommer vi med största säkerhet hoppas vi på att få in till att skapa en poddradioserie som kommer följa projektet där vi kommer göra fördjupande intervjuer med projektmedlemmar under resans gångar i projektet som ett komplement till övrig information och som ytterligare ett sätt att sprida kunskap i projektet. Så med hjälp av den här sviten av olika verktyg som ni som är engagerade i projektet kommer bli inbjudna i så hoppas vi på att kunna skapa goda digitala processer. Och jo, just det. Självklart, det sista verktyget som jag inte alls ska glömma bort, det är ytterligare ett Google-verktyg. Och det är för samtalen i de specialiserade testbäddarna. Där kommer vi bjuda in till att ha samtal i Google Hangouts löpande under projektet när vi jobbar på tvärsen i projektet mellan organisationer och aktörer. Och vi kommer skapa en kontinuerlig serie av möten för respektive testbädd så att man kan träffas och utbyta idéer och sen påverka och lägga in, skapa förändringar i Trellon, lägga upp sina projekt på skapa.how och så vidare. Så det här var lite grann om projektets olika verktyg. Nu, med det så hoppas jag att ni har fått en fin ingång till hur projektet ser ut. Och i den fjärde filmen så kommer vi prata lite grann om hur man kommer igång i en specialiserad testbädd och vad man behöver göra för att starta igång sitt arbete i sin lokala miljö.